Nu går ju min vev går ju relativt lätt, men många av er kanske tycker den går lite för trögt. Så jag ska visa er hur man fixar så att veven går lättare. Utan att hålla på och knacka och sånt där. Och släpper jag blocket så kommer det säkert gå jättelätt nu. Och det här fungerar på alla motorer där veven går trögt. Och det är väldigt simpelt. Men det gäller att man har lite verktyg. Det vi ska göra nu är att vi ska dra i veven. Och det gör vi är att skaffa något rör eller vad som helst som trycker på lagret innedel här inne. Så att den här går nu och trycker mot lagret. Sen tar man bara en svänghjulsmutter. Och ni såg hur trögt min vev gick. Jag ger några med mutterknackande. Får vi se om det här hållet veven vill till. Ser ni? Nu går det mycket lättare. Jag ger några slag till. Ja, lite lättare går han, men inte perfekt. Så nu ska jag göra exakt samma sak på andra sidan. Ja, han går inte superlätt, men han går ju lättare. Men ni förstår principen i alla fall. Och som sagt, han gick ju fortfarande relativt bra redan innan. Det här var mest för att visa en princip så man kan dra veven fram och tillbaks. Och på så sätt även centrera den om man nu önskar göra det. Men det är godkänt. Nu går vi till radialtätningarna. Om ni undrar varför jag smörjer packboxen med fett. Därför att det finns en liten risk att när man startar motorn och det här är torrt så kan det bränna sönder tätningsytan här och livslängden på packboxen minskar drastiskt. Så där tar vi lite fett så att det får lite smörja innan tvåtaktsoljan tar över. Det tar ju en liten stund innan tvåtaktsoljan kommer överallt. Ja, den går lite trögare men helt okej. Okej, och lite halvdumt av mig. Färg i gängorna. På tvåfasmotorn hade jag redan rensat gängorna. Det hade jag glömt av att göra nu. Där, nu går det smooth. Så det. Nu tillbaks till det där. Vad ska jag göra nu?
Jag tror jag vill montera tändsystemet. Jag ska först rensa gängorna så jag inte gör samma tabbe igen. Så jag kommer strax. Ja, det här är ju ett MVT Millennium tändsystem. Eftersom jag inte är ute efter gasresponsen utan jag är ute efter körbarheten. Och han ska ju inte låta allt för vass. Så får vi se hur det går med det. Och tändplattan är relativt misshandlad. Och då menar jag ankarplatta. Caleb, var ni tvungen att slipa så jävla mycket? Jag tänkte jag skulle köpa en ny ankarplatta. Men Two-Stroke hade inte i lager. Så jag får leva med den här så länge. Och jag har ingen aning om hur den ska sitta så att gnistan kommer rätt. Så jag får montera den lite på måfå nu. Och sen får jag, när det är dags att starta den, kolla vart gnistan kommer. Så nu skruvar jag bara fast den lite provisoriskt. Om det går. Eftersom ankarplattan är så jävla slipad. Borde sitta. Kan vi lita på att den där sitter? Har du rört de här, Caleb? Är de orörda? Eller har du varit och pillat på dem? Tänk om jag ska ta bort dem och locktajta dem. Men vet ju inte. Ja, strunt samma. Behöver en krysskyl där också. Funkar det med det? Den känns lite stor. Nej. Där gick han i. Sen ska vi ha på läge A. Tror det blir bra. Ska vi ha svänghusmötten. Var jag nu la den någonstans? Är det du? Japp. Ska hitta en bra bricka också. Perfekt. Ska vara genomförningsgummit också. Jag ska slakta den från originaltändsystemet. Då är tändsystemet på plats och klart. Och som ni såg så monterade jag även den här. Och nu tänker jag mig på slutväxeln här. Och jag funderar lite på vad jag ska ha för drevning. Jag tror inte att jag ska köra originaldrevning. Jag tror det är RF 12,3 någonting. Jag funderar på om man ska ta RF 11,5
eller liknande. För jag vill att han ska gå lite högre toppfart med lite lägre varv. Ni vet, försöka hålla nere varvet lite. Men jag vill inte att han ska bli allt för trött. Det ska vara lite acceleration igen också. Så jag ska räkna lite drev och försöka få fram något som kanske ligger på 11,5 någonting. Vi får se vad jag hamnar på. Jag har ju min lilla kalkylatorgrej, så jag återkommer strax. Nu har jag mixtrat lite med drevningen och jag var väldigt begränsad med vad jag kunde göra eftersom mycket av de udda dreven sitter i tvåfasmotorn just nu. Så att det här är det närmaste jag kan göra, 10,9. Det kanske är lite för tungt för den här motorn, men det är bara att försöka. Funkar det inte så bara dreva om. Och jag kommer inte ihåg vad jag hade för drevning i tvåfashojen nu, men det var ju för tungt för RT95. Så förhoppningsvis orkar de med tvåfasten, men ja, det är en annan historia som sagt. Vi kör med den här drevningen nu. Jag kunde dreva om de där två. Det är ju lilla sekundär och stora sekundär. De där är kvar originalstorlek som är 1352. Så montera det och förhoppningsvis så blir det bra. Och det här kan ni ignorera. Det är ingenting jag räknat med nu, men ska den vara 14 000 varv och växla ut helt, då ska den 138 km i timmen. Jag tror inte det, men man kan ju hoppas. Ja. Till skillnad mot tvåfasmotorn, då var jag tvungen att knacka ner de här. Så var jag lite smartare nu. Jag tog helt enkelt och slipade till axlarna lite, så det var lite mindre. Och då gled de in perfekt utan våld. Skulle gjort så på tvåfasmotorn. Men man lär sig av misstagen. Där. Nu är det dags för något som jag har sett fram emot. Montera den här snygga, porriga slutväxelkåpan. Väldigt bastant, härligt. För mig har de skickat med klistermärken. Massa klistermärken. Där. Jag ska försöka leta upp styrhylsan som ska vara där. Där måste ju pressas ner. Kommer strax. Sådär. Jag trodde att den skulle kunna glida in hela vägen utan problem. Men så var det inte. Sådär. Där, kåpa på en plats och allting går hur fint som helst. Så nu ska jag gå på startmotordelarna. Och jag har ett problem här och ni kommer märka när jag kommer dit. Så länge så monterar jag alla delar.
Ja, det var det drevet som var slitet. Då har vi det oslitna då. Tar en liten skvätt fett där också. Japp, där tog det stopp. Eftersom den här veven inte är gjord för att ha startmotor. Den är mycket grövre här för att den en rejäl trimdrev. Och jag har bara splines i början av veven som matchar den här. Därav stopp där. Den går inte in hela vägen. Så jag tänkte faktiskt ta och svarva upp den här så att den går in hela vägen. Och då får vi se om den kommer funka, om man kommer kunna greppa veven. Jag tror att den kommer göra det på grund av klämkraften kommer vara stark nog. Så jag är inte så superorolig för det. Så att jag ska försöka rikta upp den här så att den är spikrak i svarven. Och sen svarva upp det här till, jag tror det är 16 mm axel det här. Så det är typ 16,01 eller något sånt där. Så till svarven. Perfekt. Så får vi se hur jag måste kimsa i botten sen. Ja, det ser ut som jag måste göra det. Eftersom original ska det komma till en distans här. Den här ska sitta där original. Men det är inget som behövs eftersom det finns en färdig fas här på den här veven. Som variatorn ska rida på direkt. Jag trodde att den här skulle gå in hela vägen till den fasen. Det gjorde den inte. Så jag måste kimsa upp så att den här kan gå lite fritt. Och det måste jag försöka mäta mig fram till. Få prova mig fram lite. Det är nog en hel del som måste kimsas upp. Ja. Jag svarar till en liten spacer. Så vart nästan exakt 6,00 mm tjock. Och känns bra i alla fall. Så nu ska jag i med grejerna här. Och det här är någonting som jag har längtat efter att visa er. Hur man plockar ihop en sån här startmotorkrans. För jag vet att för många är det bara ett stort frågetecken. Den här kan man klyva. Inget måste, men det underlättar för mig att visa hur man ska göra. Jag ser att det finns olika spår. En liten fjäder och sen en liten hylsa. Sen en liten rulle. Ser ni? Där ska du sitta. Och en där och även en där. Det ser ni. Sen skruvar vi på den här lite försiktigt.
Rör den här försiktigt nu. För grejerna kan ramla ut. Så där, en som har redan gjort det för mig. Men det är bara att pilla tillbaka den igen där. Sen är det bara att försöka försiktigt. Utan att det ramlar, precis som det gjorde där. Klart den smet in där emellan. Där. Och jag ser nu hur startmotorfunktionen fungerar. Åt ena hållet går det fritt. Andra hållet, då nyper det. Och egentligen är det ju den här startmotorn som drar runt motorn åt det hållet. Och åt andra hållet händer ingenting. Ska se om han orkar dra runt veven. Ja, det är jag som inte orkar dra runt. Andra hållet hur bra som helst. Andra hållet driver den runt. Det är precis som det ska vara. Det har varit en elstart här nu så hade den gått runt. Nu har vi ju nästa problem. Samma problem. Den är gjord för splines. Så den går inte längre in än så. Så att den här måste också svarva upp. Och den här. Den är gjord för originalaxeln. Den går inte i alls. Så den här måste också svarvas upp. Så vi får se hur bra det går. Jag gör lite off cam. Nu har jag svarvat av både den här och den här. Och den här vart lite mycket tunnare. Men vi får se om den håller eller inte. Det är lite av en experimentmotor det här också så. Så, går jag på nu utan problem. Så nu kan jag faktiskt bygga ihop variatorn helt och hållet. Sen vilka vikter? Ja, får bara gissa mig fram. Jag har ingen aning vad det ska vara på. Vi börjar med en av de medföljande vikterna i kittet. 4,7 gram. Och som sagt, jag har ingen aning om hur bra eller dåligt det kommer gå med det. Sen tar vi den här va? Nej. Det är en variatorring i plast. Ska vi se här. Vi ska ha en baker också. Där, börjar med det där provisoriskt. Ser bra ut i alla fall. Nu kopplingsklockan. Fint. Ja, riktigt bastant och härlig. Får se om vi kan använda den här utan att behöva skimsa. Det verkar som det. För ibland
så tar faktiskt klockan i kopplingen. Så att när man drar åt, då går det inte fritt. För det ska gå fritt så här. För om det inte går fritt, lägg till lite chims här. Så att han chimsas ut lite. Och på så sätt förhoppningsvis blir det fritt spel. Men jag tror inte att jag kommer behöva en på den här. Det är stumt här. Jag tror jag måste chimsa bakom den där. Det här var en liten kul dilemma. Den här är ju urskären för att, eller utskuren för att funka med en oversize variator bak. Således är den inte gjord för att fungera med original variator. Så han tog tag i kanten här, jag vet inte om ni ser nu. Och ja, det är nöp. Konstigt. Ska prova med lite chims här bak och se om jag kan chimsa ut det. Ja, så blir det när man ska få ihop saker som inte ursprungligen är gjorda för varandra. Fan, jag kan inte chimsa, jag kommer på radialtätningen där. För i helvete. Nu fick jag ett problem jag måste klura på. Jag vill ju använda original, eller vill. Jag vill inte ha oversize variator på det här. Eftersom jag vill ha elstart. Jag måste klura lite vad jag ska göra. Jag måste modifiera lite. Kanske svarva av kanten här. Det kanske jag kan göra. Det finns ju en kant här. Den kanske försvagar allting. Jag ska få fräsa ur här lite försiktigt om det går. Ja, vi får se vad jag har för alternativ. Jag tror jag löste det här nu. Jag tänkte ju lite fel här. Jag tänkte att chimsa här inne. För det är inte här den tar stopp och ligger dikt emot om man drar åt. Utan det är där. För det finns ett lager där inne. Det är faktiskt det där lagret man ser. Som lägger sig här. Och ja, jag måste ju därför chimsa lite här för att få ut den. Så jag svarvar om en liten bricka. Som passar perfekt här nu. Så nu monterar vi igen och hoppas att det fungerar. Så. Nu går den som man ska. Frågan är nu hur snett remmen går. Ja, kontrollera det sen när det sitter på motorn och det här finjusteras. För nu byggs det bara ihop. Nu ska jag börja montera cylindern, men innan jag gör det ska jag faktiskt kontrollera ringgapet. Och för er som inte vet om det, det finns ju ett ringgap här. Och hur den är i luften så här, det är helt ointressant. Men sen när man sätter in den i cylindern, då
då nyps den ihop. Och det får inte vara för tajt här emellan. För när grejerna blir varma, då expanderar ju även ringen. Så är det för tajt kommer de här växa ihop. Och ringen kommer tryckas ut i cylinderloppet. Och en nypning kommer som ett brev på posten. Och har man för stort, det händer inte så mycket farligt. Förutom att du tappar effekt för att det läcker kompression och förbränningstryck förbi där. Och om jag kommer ihåg rätt så ska man ligga på runt 0,10, 0,15, kanske till och med upp till 0,20. Och det är väldigt simpelt hur man gör det där. I med ringen. Så tar vi kolven så att ringen blir helt rak. Då har man en liten dålig fokus. Nu ska jag försöka mäta springan där. Och det gör man simpelt med ett bladmått. Så jag börjar med 0,10. Ja, går det utan problem. 0,15. Ja, nu flyttar han lite på sig. .15 går knappt i. Ska dubbelkolla vad måtten skulle vara, för det är inte så ofta jag mäter det här. Ja, jag hade skrivit i min guide som jag gjorde för länge sedan. 0,15 till 0,20. Det är precis så 0,15 går i. Så att jag låter det vara så. Det verkar faktiskt perfekt. På min RT95 var den uppe på 0,40. Så 0,15, det är helt okej. Så ska vi börja montera golven här nu då. Jävla Biltema skit. Jag har använt den typ 3 gånger. Redan trasig. Nu fick jag en gång tvungen att plocka isär och rengöra lite och fixa saker som inte var riktigt rätt i den. Se, hur blir det med kolvringen? Den är kvar i cylinder. Ska försöka montera oss den här jävla C-clips. De är mardrum att montera. Ni som har gjort det, ni vet hur jävliga de är att få i och ännu värre att få ur. Men de här är faktiskt det bästa. För de som har, vad säger man, G-clips, det heter G-clips när det finns en liten krok här. De är lättare att montera, men den lilla kroken kan gå av. Och det är samma med när det är, jag vet inte vad de heter, när det får båda hållen, dubbel G-clips kanske. Ännu lättare att få i, men ännu större chans att de lossnar. Ser man få in här utan att det flyger fanders ut i garaget. En kvar. Helvete, jag tappar den.
Jag hatar de här. Och så tappar han igen. Duktig här. Sådär. Suck. Och för er som inte vet om varför följer med massa packningar. Det är för att man ska få rätt klämspalt. Och klämspalten är ju squishen. Och det är avståndet mellan kolven och topplocket. Eftersom det ska ha ett visst avstånd här mellan. Cirka 0,7 mm är lagom allround till alla sådana små motorer. Man kan gå högre, man kan gå lägre. Men 0,7 är en bra riktlinje. Och vilken jag ska börja med, eller vad som ger rätt, det vet jag inte förrän jag testat mig fram. Så jag fick helt enkelt montera en, testa, se om det är bra eller dåligt. Kom igen. Ja, motorn går ju runt i alla fall, så det är inte för tight. Han plattades till lite. Ska se vad jag får. Spot on. 0,75 0,73. Ja, det kan vi köra med. Men jag ska ändå plocka isär, eftersom det är bara en liten aluminiumpackning här. Jag ska sätta på lite flänstätning, samma som jag har mellan motorblocken. Allt för att motverka tjuvluft, plus att jag har så tät, eller vet det, så smal tätningsyta så att jag vill minska risken att det ska tjuva. Självklart torka bort allt överflödiga så det inte ser helt kladdigt och oprofessionellt ut. Hint mot dig, Marcus, om du kollar på det här avsnittet. Jag gillar att de har insektsnyckel här inne. För jag letar efter nyckel här ute. Bara, men fan, där var det. Jag har inte ens den storleken. Det är den största jag har. Vad fan. Ska man behöva köpa ett nytt verktyg bara för att skruva fast den där? Irriterande. Jag ska se i mina verktygsgömmor om jag har något. Jag hittade faktiskt en Torx som passade.
Så där, då ska vi ge oss på insuget. Och jag har lite att prata om det där. Jag vill ju ha förgasaren på originalplaceringen. Och det blir väl ungefär så här. Men insuget som jag har här, han ger inte den vinkeln som jag önskar riktigt. Han pekar väldigt mycket upp så här. Och jag är rädd att sadelboxen kommer inte i här. Jag kommer inte kappa hål i den, för den ska vara hel och komplett. Så den här vinkeln tycker jag inte riktigt om. Jag ska väl ha en lite mer så kanske. Då måste jag ha någon typ av spacer här. Jag har här en gammal Kiesler spacer som jag funderar på att kanske bygga om. Den här är egentligen gjord för att sätta så där och sen ska förgasaren vara rakt bakåt. Men jag vill ju inte ha det så. Så min fundering är, jag sätter den åt andra hållet. Sen insuget ungefär så där blir det. Då får jag förgasaren lite mer rak vinkel som jag vill ha. Och förhoppningsvis är det ingen ram och sånt i vägen här, så jag får plats med inget luftfilter utan en luftburk. Ja, jag ska ha luftburk på den här. Som sagt, det ska vara sleeper. Och sen, som sagt, hur mycket sleeper det blir, då återstår att se. Men jag kan inte bygga det här förrän motorn sitter i ramen. Så jag skruvar ihop det lite provisoriskt bara med insuga förgasare. Så länge så att det sitter där, så jag vet var grejerna finns. Men jag kommer förmodligen behöva bygga om det. Och jag valde här ett Malossi VL, vad är det? VL14 membran. Den här ska kunna flöda tillräckligt mycket för att mata 30 mm förgasaren. Men det här lilla hålet var ynkligt. Hur stor är det? 20, 24. Där måste nog slipas. Går det? Nej. Det finns inget kvar, men jag ska slipa den då. Ja, 30 är max, den här kan flöda. Jag får nog köra utan den där flödesgrejen. Om jag inte slipar till något eget. Ja, det är nog bra det här. Ska jag fast lite provisoriskt. Jag behöver inga tätningar för den här. Inbyggt. Kommer det fungera bra? Återstår att se. Man vet ju inte förrän man provar. Jag tror ni misstänker vad jag ska säga nu. Nu är det dags att avrunda det här, eller de här avsnitten. Eftersom jag fick så jävla bra flow, så jag ville bara mosa på så jag kunde få ihop allt. Och det var ju nästan en timmes avsnitt om jag skulle få ihop allting i ett och samma. Så jag tänkte, jag delar upp det istället. Släpper en i fredags och sen släpper jag den här nu idag, söndag. Så att ni fick lite extra avsnitt. Och ja, nästa avsnitt på den här blir fortsättning på motorn.
så att den blir helt klar. Jag ska ju montera vattenpumpen, renovera den. Och sen sätta på bakhushubben, bromsskiva, variatorkoppan, det går ju snabbt förvisso. Och sen börjar det bli dags att börja med ramen. Lite färgborttagning på den. Och sen nu på fredag, då blir det fortsättning av Tofast där också. Då ska jag se om jag kan fila till en spacer för cylindern. Jag ska montera den. Så måste jag fixa lite på insuget, ska slipas. Och sen kanske vi kan börja montera den på ramen. Så jag kan stå på egna ben tänkte jag säga. Men det gör jag redan nu med en annan motor. Men med den där Tofast motorn. Men nu ska vi prata om det här som sagt. Och jag sa vad jag skulle göra. Så... Jag måste städa här också. Jag stökar ner så jävla mycket. Ja, det är jag ett nötskal. Men vi syns på fredag. Jag glömde en sak. 19 000 prenumeranter fick jag nu idag. Idag för mig är det fredag. Så tack så himla mycket för alla som vill följa mig och prenumerera för den här resan. Med byggserier, moppar, hojar, tvåtaktare. Och att ni vill stötta mig. Och... merch. Bara en som köpt nu. Och det var min kollega Jocke. Han var snäll och köpte en tröja till sig själv. Så gör som Jocke. Köp mina merch. Jag tror jag har rätt kepa nu också. Exakt. Det är den jag har gjort själv. Kan man välja till och med Rex S på sidan. Vad det betyder får ni googla. Men det betyder något väldigt bra. Ni vet vad Rex betyder på latin. Googla på det. Men ja, nu avrundar vi det här och vi syns på fredag. Ha det så bra.